Ja, vi exporterar ju redan för en hel del till Kanada. Vilken betydelse kan det nya avtalet få för svenska exportföretag? Ja, där bedömer vi att det kan få en ganska stor betydelse. Det har ju dels att man nu tar bort tullarna, alla varor som Sverige säljer till Kanada. Det öppnar också upp möjligheter för att testa sina produkter i Sverige och få dem godkända i Kanada. Jättebra. Tjänstesektorn brett öppnas också upp. Och sen det vi inte ska glömma bort är att man nu kommer komma åt den offentliga upphandlingen. Det är en marknad på 300 miljarder kronor per år. Och där har ju svenska företag en jättepotential. Vilka sektorer är det främst som är vinnare på det här då? Jag skulle säga att det är brett, men om vi lyfter upp några så är det ju inom transportsektorn. Vi har också högteknologi. Där är det ganska brett också. Sen är det detaljhandel och även livsmedel. Kanada är ju lite så här halva anonymt land egentligen. Vad är det som gör Kanada att det finns så stor potential just för svenska exportföretag där? Ja, men jag tror att man kan börja titta där, hur ser Kanada ut? Det är en stor marknad, den är ganska lik den svenska. Vi tillsammans med övriga nordiska länderna och då Kanada så rankas ju vi högst när det gäller innovationsförmåga, när det gäller affärsklimat och även när det gäller livskvalitet. Så vi har väldigt, väldigt mycket gemensamt och det som nu öppnas upp och sätts på kartan det är ju att trösklarna tas ner. Det kommer bli mycket, mycket förmånligare att kunna handla och enklare.